Jag bara bävar efter att ringa hem till mina grabbar. Jag vet hur ledsna de är. Jag tror aldrig jag känt sån skam. Man vill bara försvinna. Det är så det känns. Man känner att man har svikit ett helt samhälle. Jag är ju rotad i Oskarshamn och har barn i olika klasser och lag och hockeylag och fotbollslag. Och jag vet hur sjukt mycket det här betyder för alla små ungar och vuxna också för den delen. Att Oskarshamn har varit så sjukt stolt över att ha ett lag i SHL och... Nu är vi inte det längre. Jag vet hur mycket det har betytt för folk att de har fått sträcka på sig och Oskarshamn har blivit satt på kartan här under några år. Ser man med och spelar ner dem och... Nej, det här är någonting man kommer få leva med nu